men hon leder så här långt när 9 åkare återstår. Mila Kajas från Finland till exempel, som ligger på 11:e plats efter det tekniska programmet. Hon har hämtat sin musik ur Svansjön av Tchaikovsky. Trippen flip med orent nedslag, och även den första kombinationen med tålop misslyckades. Jobbig början för Mila Kajas, som är det bästa vi har i Norden nu. Flickan Helena Grundberg var med i kvalomgångarna här i EM, men lyckades inte ta sig till huvudturneringen. Hon blev 13:e flickan i sin kvalgrupp och 12 gick vidare. Misslyckan var bara ett varv. Och då blev det 2 varv. Kajas har ändå en härlig stil på sin åkning. Det är ju glädjande att vi har en flicka som är så pass duktig ändå i ett av våra grannländer. Det kanske kan vara en sporre för oss här i Sverige att få fram någon duktig åkare. Lyckad trippel tålo. Det är på en avslutande piruett här. Mila Kajas från Finland. Får mängder av blommor och små maskotar efter sitt program. Det är inte tydligt att det orena nedslaget i en trippelflip.
dubbel ögel. Hon är i alla fall modig. Hon vågar satsa på flera trippelhopp i programmet. Och det är klart att under tävlingen är det ju svårt att lära sig och bli säker att göra dem om man inte prövar. Väntar vi på poängen från domarna. Då är det den tekniska poängen först. Den kommer här. Ett jämnt överlag från 4,5 upp till 4,9. Och artistiskt upp till 5,1 av den ungerska domaren.